Ja, trevligt att vara här. Jag kommer alltså att tala svenska. Och det beror delvis på att vi ska prata om en företrädesemission. Då ska vi inte rikta oss till den amerikanska marknaden. Precis som Jonas sa så är vi det enda, vad jag känner till, listade genterapibolaget i Sverige. Och vårt fokus är epilepsi. Genterapi är ju egentligen ett verktyg vi har för att kunna kurera eller bota eller lindra sjukdom. Ungefär som många andra läkemedel. Men genterapi ger oss möjligheten att vara väldigt precisa i var vi ger vår behandling. Och då kan man alltså få en större träffsäkerhet. Det innebär också att vi behöver inte behandla hela kroppen. Utan vi kan behandla en del av kroppen. Vi får hög effekt och vi kan minimera biverkningarna. Bolaget är listat på Spotlight. Vi har vårt säte nere i Lund. Vi har varit ett läkemedelsbolag kan man säga, sen ett läkemedelsutvecklingsbolag sen 2014 när vi listade oss. Och vi är alltså Karin som är forskning- och utvecklingschef, Karin Hagerman, och jag heter Jan Nilsson. Det är liksom bolaget. Sen har vi flera lager av väldigt duktiga konsulter runt omkring oss som hjälper oss med läkemedelsutveckling. Vi är i den prekliniska fasen så vi har inte kommit in i människan nu. Jag tänkte lägga upp den här presentationen på det sättet att jag berättar lite grann kort om genterapi generellt först. Och sen lite grann om den potential vi kan se i den produkt som vi har. Sen kommer Karin att berätta lite grann om hur vår läkemedelskandidat fungerar. Och sen går jag in lite grann inne på vad vi har åstadkommit hittills och lite, några ord om den företrädesemission som vi annonserade förra veckan. Genterapi är ett hett område just nu när det gäller läkemedel. Det är ingen ny teknologi. Jag var engagerad i den första genterapistudien för så länge sedan som 1998 när jag var på ett amerikanskt läkemedelsbolag. Men det är inte förrän nu som proppen har gått ur att vi börjar se att det kommer färdiga läkemedel som bygger på genterapi. Det är ett hett område, sa jag. Här ser ni exempel på vad som har hänt under första halvåret i år. Det är alltså över 300 kliniska projekt, alltså projekt som är i klinik. 34 av dem är i den sista fasen innan man lämnar in ansökan om godkännande. Ni ser vilka områden som är de vanligaste, det är onkologi, hjärt- och kärl- och nervsystem. Vi är ju i det senare området, alltså CNS. Under första halvåret i år så var det investeringar på nästan 6 miljarder dollar i det här området. Så de stora läkemedelsbolagen är väldigt intresserade av att plocka upp projekt inom typ genterapi eller cellterapi. Det är också ett, ska vi säga, ett paradigmskifte. Eftersom vi kan med genterapi hantera sjukdomar som man inte överhuvudtaget kan hantera med traditionella läkemedel. När vi har en felaktig gen till exempel så kan man gå in och ersätta den. Eller vi kan göra som vi gör och specifikt förstärka kroppens eget uttryck av någonting. Det här var en väldigt viktig dag. Jag sa att det var gammalt, eller man har hållit på länge med genterapi. Det här var första gången som den amerikanska läkemedelsmyndigheten godkände ett läkemedel som bygger på genterapi. Det var alltså förra året i augusti. Det är ett läkemedel som används på barn som har en svår form av leukemi. Som inte har kunnat hanteras med dagens traditionella läkemedel. Och sen dess har det kommit flera produkter både i USA och Europa när det gäller genterapi. Och om jag skulle tillåta mig att göra en liten jämförelse då, för jag sa ju att vi hade en högre träffsäkerhet, en högre specificitet. Om vi tittar på ett traditionellt läkemedel som man äter som en tablett till exempel, och så jämför det med ett genterapeutiskt läkemedel. Så har jag satt upp på höger sida som ni ser där så har ni en substans som heter lamotrigin. Nu har jag valt ett exempel inom vårt eget område som är epilepsi då. Det är ett av de vanligaste epilepsiläkemedlen. Och det är någonting som man då äter varje dag, en tablett, livet ut. För att försöka kontrollera de kramper då som man har. Genterapi, det ger man inte på det sättet utan det ger man kanske en enda gång. Åtminstone under mycket, mycket lång tid sitter effekten kvar. Kanske 10, 15, 20 år. Vi ger behandling bara där sjukdomen sitter. Tabletten som ni tar, den tar via magen.
Sen sprids den hela kroppen. Och då får man naturligtvis effekter på andra organ än det som man önskar få effekter på. Så det är en väldigt riktad terapi. Så den har många fördelar i en terapi. Ja, hur många här i auditoriet känner någon som har epilepsi? Ja, det är också någonting som jag tror skiljer oss från många genterapibolag, nämligen att epilepsi är en vanlig sjukdom. Och då, ni som har bekanta som är drabbade av epilepsi vet ju också att det har en stor påverkan på de individernas livskvalitet. Det finns saker och ting som vi andra kan göra som de inte kan göra. Har man icke-kontrollerad epilepsi så kan man inte köra bil. Man kanske inte kan cykla. Man drar sig för att gå ensam. Man vill gärna ha någon med sig som känner till sjukdomen som kan hantera det om man får ett anfall. Vissa yrken är inte öppna för dig som en epileptiker. Det är en knapp procentenhet av befolkningen som är drabbad av epilepsi. Ungefär 2/3 av dem kan vi behandla med dagens läkemedel och kan bli anfallsfria och leva ett någorlunda normalt liv. Men det gör ju att det blir 1/3 kvar som är läkemedelsresistenta, som vi säger. Och eftersom det är en vanlig sjukdom så får ni väldigt höga tal. Om vi tittar här då på bara Europa, USA, de 5 största länderna i Europa, USA och Japan, så finns det nästan 6 miljoner människor som har diagnosen epilepsi. Det blir ungefär 1,7 miljoner då som har en läkemedelsresistent epilepsi. Och vi tittar framför allt på de som har vad vi säger en fokal, alltså en epilepsi som sitter i ena hjärnhalvan bara. Så att om vi tar de läkemedelsresistenta fokala epilepsierna så är det över 1 miljon sådana som har den diagnosen som inte går att behandla idag i de här delarna av världen. Vi adresserar inte alla initialt, utan vi tittar på de som är kandidater för läkemedelskirurgi. Som är betydligt en epilepsikirurgi ska jag säga. Där man tar bort en del av hjärnan. Det gör man ungefär i 5000 fall per år i Europa och USA. Det bygger ju på att man har en epilepsi som alltid triggas igång på ett ställe. Och det stället ligger på ett plats i hjärnan som går att ta bort helt enkelt. Vi gör ungefär 45-50 sådana operationer om året i Sverige. Och sen sa jag ska säga några ord om vilken potential den här produkten kan ha då. Då har vi gjort en väldigt, väldigt konservativ bedömning. Vi har sagt att okej, vi vet att det finns 1 miljon som har den här typen av epilepsi. Som är läkemedelsresistent. Vi bortser från dem. Vi tar bara de nya patienterna. De som får en ny diagnosen just det här året. Vi tar bara de som har en fokal epilepsi. Vi tar bara de som är läkemedelsresistenta. Och så ska vi ta 20% av dem. Då kommer vi upp i en siffra som är knappt 5000 patienter per år. Och med den prissättning som man ser på den här typen av läkemedel då, så når vi siffror som är alltså 2,5-3 miljarder euro per år. Och det är klart, ser vi effekt i den här gruppen och ser en god effekt i den gruppen, så finns det stora möjligheter att det blir fler som kommer att hamna i fråga för den här typen av behandling. Då tror jag ska lämna ut till Karin lite grann. Tack Jan för en bra introduktion. Mm. Jag tänkte berätta lite vad vi vill åstadkomma med vår läkemedelskandidat CG01. Och för att kunna göra det så vill jag först förklara hur det sker i en normal hjärna. I vår hjärna har vi 100 miljarder nervceller. För att vi ska kunna tala, prata, gå, tänka och göra allting som vi i normala fall tycker är självklart, så kommer varje enskild cell prata med 1000 andra celler. Och det här sker genom att cellerna frisätter en substans som heter glutamat. Och då pratar de med varandra och vi kan klia oss i huvudet till exempel. Det som händer hos en epilepsipatient, det är att cellerna frisätter den här glutamatsubstansen alldeles för mycket i en och samma region. Och då börjar de cellerna prata med varandra väldigt, väldigt mycket. Och det gör att man får det här epileptiska anfallet. Det vi gör, det är att vi använder oss av ett virus som inte är farligt för oss. Vi blir inte sjuka av detta virus överhuvudtaget. Vi har dessutom tagit bort allt DNA som är virusets egna DNA. Och så har vi stoppat in 2 nya gener. Och de generna är gener som vi i normala fall har i våra nervceller i hjärnan. NPY och dess receptor.
Vad man gör är att man identifierar de patienter som Jan pratade om som har en epileptisk fokus på en specifik del i hjärnan. Och där gör man en precisionsinjektion av vårt virus i en väldigt liten del av hjärnan. Precis där de här nervcellerna signalerar alldeles, alldeles för mycket. Och vad händer där då? Jo, våra virus infekterar de här nervcellerna och så uttrycks de här två generna lite mer än vad de har gjort tidigare. Och så sänker man glutamatnivåerna och nervcellerna pratar inte lika mycket med varandra. Vad har vi gjort hittills, Jan? Ja, jag sa ju att vi har preklinisk fas. Så vi har alltså visat då i en djurmodell, så kallad proof of principle. Och vad vi har gjort där är att vi har utvecklat, eller våra forskare ska säga, har utvecklat en råttmodell som efterliknar den mänskliga sjukdomen. Om ni får diagnosen epilepsi så försöker man behandla den med läkemedel. Om man då inte lyckas, då har man en läkemedelsresistent epilepsi. Då kan man börja se förändringar i hjärnan. Man kan också följa epilepsin, hur den sprider sig genom hjärnan. Är den unilateral, det vill säga sitter på ena sidan och du kan ta bort det, så kan den här patienten bli kandidat för kirurgi. Va? På råttorna så inducerar vi epilepsin. Vi kan se de som utvecklar epilepsi då att de får precis samma typ av förändringar i sin hjärna. Vi kan följa den och vi kan behandla dem då med vårt virus. Vad vi har gjort då, vi har behandlat alltså råttor antingen med en tom viruskapsel utan de här generna som Karin pratade om, eller så har de fått det kompletta viruset. Och då kan vi säga att de djuren som alltså får det kompletta viruset, de får alltså signifikant färre anfall och de får signifikant kortare anfall, och vi ser djur som blir helt anfallsfria. Att det är viktigt med kortare anfall, det måste ni vara klara över. Det är inte bara antalet, utan det är det här som skadar hjärnan om man har långa icke-kontrollerade anfall. Men vi har också den fantastiska möjligheten att vi får faktiskt hjärnvävnad från en del patienter som opereras för sin epilepsi. Det här är en skiva från en sån hjärna, från en temporallobsepilepsipatient som är opererad. Det som är svart på den här bilden, det är den här Y2-receptorn som Karin pratade om förut. Och då kan man då mäta hur går det att skicka en signal genom den här. Alltså hur fort pratar cellerna med varandra. Då får man den där svarta stapeln, om man gör det väldigt enkelt. Sen häller vi på neuropeptid Y, som är den andra substansen som vi har. Och så gör man om mätningen. Och då ser man att det blir betydligt svårare att skicka signalen. Den är tvåstjärnigt signifikant sänkt, som man säger på statistiskt språk. Och det är precis det vi vill åstadkomma. Vi vill sänka retledningen. Och man gör samma sak, men först så blockerar vi receptorn. Så att neuropeptiden kan inte binda till den. Då får vi ingen sänkning, som ni ser. Så det är just den här kopplingen mellan den här signalsubstansen och ett receptor som åstadkommer det här. Att du får en sänkning av retledningen. Upp några milstolpar under den här perioden. Ja, vi har gjort en långtidsstudie. Det var den jag berättade lite grann på råttorna. Som alltså visar signifikant färre, kortare anfall. Och vissa djur blir anfallsfria. Vi har gjort om den här studien i mänsklig hjärnvävnad. Och nu har vi hällt på vår läkemedelskandidat. Vi har inte hunnit fram till att mäta retningshastigheten ännu. Men vi kan tydligt se att vi får ett ökat uttryck av de här två substanserna som vi är ute efter. Både neuropeptiden och dess receptor. Så vi har alltså grundförutsättningarna för att se en sänkning finns där nu. Och vi har tagit ett väldigt viktigt steg. När vi alltså slöt ett avtal med en organisation som ska hjälpa oss att ta fram den substans som vi behöver ha i den kvalitet vi behöver ha för att kunna gå in i människan så småningom. Det, GMP står för Good Manufacturing Practice, som är kvalitetsnorm kan vi säga. Så under 2018 så har vi fokus på processutvecklingen. Det här är inte någonting som tar några månader att göra, utan det tar kanske 2 år för oss att ta fram den här. Det är en lång process. Man jobbar med levande virus. Så att det tar lite tid. Vi räknar med Karin och jag att vi ska ha en detaljerad utvecklingsplan på plats. För nu har vi fått all bakgrundsinformation från Katapult. Som är den organisation som vi jobbar tillsammans med när det gäller processutvecklingen. Det är en brittisk organisation som är väldigt väl ansedd. Vi kommer att jobba mycket med affärsutveckling.
Idag är vi ett bolag som har ett projekt. Vår ambition är att vi ska bli ett genterapibolag där epilepsiprojektet är ett av flera projekt. Så vi letar aktivt efter att hitta andra projekt som har en genterapeutisk grund. Vi tittar både på akademin och vi tittar på andra bolag. Så målet för nästa år då, det är att vi ska ha det här materialet i den kvaliteten från en katapult så att vi kan sätta igång de nödvändiga biodistributions- och toxikologistudierna. Det låter väldigt tekniskt, men det är, let's say, det är ett paket som man måste ha för att kunna gå in i människa så småningom, som alltså våra myndigheter, FDA eller EMA, kräver att vi ska ha. Och det finns väldigt noga beskrivet vad vi måste göra. Vi kommer att fortsätta jobba med affärsutveckling för att, som sagt, akvirera ytterligare genterapiprojekt. Vi har ju fått en, tycker jag, en väldigt bra extern validering utav våra projekt. Det första var faktiskt Katapult, den brittiska organisationen. De tar inte vad som helst att jobba med, utan de gör en genomlysning av det som man kommer med. Och säger, ja, det vill vi jobba med eller nej, det vill inte. Och det fick vi, flög vi rakt igenom, kan jag säga. Sen så sökte vi pengar från Horizon 2020 och de av oss som har följt bolaget lite grann vet att förra året så fick vi Seal of Excellence, som det heter, i den första fasen utav ansökan. Fick vi 500 000 kronor från Vinnova. Och det använde vi till att skriva en affärsplan och att gå in med en ny ansökan, i så kallad fas 2. Och i mars i år så lämnade vi in den. I april i år så satt Karin och jag på Gatwick en sen afton. Klockan var väl 8 på kvällen. Det plingade till min dator. Det var 14 april tror jag det var. Sån där. Att 2 dagar senare skulle vi lämna in en presentation och ytterligare 6 dagar senare så skulle vi vara i Bryssel för att presentera. Och den 15 maj så fick vi besked om att vi hade fått 3,36 miljoner euro. Och det kan jag säga, den värderingen som man gjorde nere i Bryssel nu då på oss, det var inte primärt på vetenskapen, för den eller forskningen kan jag säga, utan den hade man tittat på innan. Det var liksom en grundförutsättning för att få lov att komma dit. Då var det faktiskt teamet som man tittade på. Man tittade på vår affärsplan, är den realistisk? Finns det möjlighet att ni kan genomföra den med vad ni har sagt att ni behöver och så vidare? Och de människorna som satt i lokalen, det var knappt 10 stycken. Det var inte vetenskapare, utan det var människor som sysslar med IR-frågor eller kommunikation eller läkemedelsutveckling. Så att, och det var det jag ska säga det. Vi sökte alltså på vårt epilepsiprojekt då. Och det är ett anslag som räcker i 36 månader. Och ett av villkoren för att vi skulle få de pengarna, det var att vi kan finansiera själva 30% av utvecklingskostnaden. Så därför gick vi ut nu förra veckan med en företrädesemission. Och i grunden kan man säga att det är 2 på 1. Så har man en aktie kan man trycka 2 nya. Den är garanterad till 75%. Så att om den blir fulltecknad så kommer vi få in 31 miljoner före emissionskostnader. Teckningsperioden är från 4 september till den 18 september. Det finns ett fullständigt prospekt som ni kan ladda ner från vår hemsida. Tyvärr har jag inte hunnit få fram, de kommer idag, så jag har inte fått något med mig, så kan vi ta det. Och det finns också en liten lite kort beskrivning av det, så ni slipper, om ni inte vill läsa hela prospekt, som ni kan ladda ner. Jag ska ta den här bilden för att göra det lite mer enkelt kanske då, att om man har en aktie idag så får man en unit-rätt. Då behöver man ha 5 uniträtter och så betalar man 9 kronor. Då får man en unit. Den omvandlas sen till 10 nya aktier och 2 teckningsoptioner. Så man betalar i princip 90 öre för en sån aktie. Teckningsoptionen faller in under september månad för nästa år. Om det kommer en teckningskurs som kommer ligga mellan 2 kronor och 2,50. Återigen tycker vi ska komma ihåg varför vi sysslar med detta. Det är för att vi vet att det finns patienter som inte är hjälpta med dagens läkemedel och som har en besvärlig situation. Så att förhoppningsvis är det där sant. Att vi kan komma och hjälpa en del av dem i alla fall. Tack så mycket.
Tack. Det är ju jätteintressant att höra framstegen ni har gjort under det senaste året, kan man säga. En riktig höjdpunkt där förstår jag med Horizon 2020-bidraget. 3,36 miljoner euro var det, va? Och ställer man det i relation till Comgenes market cap så är det ganska signifikant. Och ni gör ni ska göra en företrädesemission nu och ta in ytterligare ungefär 31 miljoner. Och jag förstår att en av anledningarna till det är att man låser upp det här Horizon 2020-bidraget och så där, som är villkorat med att ni själva delfinansierar. Då kommer ni ha en saftig kassa, om man säger så, när det är klart, hoppas vi då. Hur länge driver det och vad ska de här pengarna användas till i huvudsak? Ja, som jag var inne på så är ju processutvecklingen och framtagandet av GMP-produkten, den är krångligare och mer kostsam när det gäller virusprodukter än vad den är för traditionella läkemedel. Om jag har stått här och haft en liten molekyl, då kunde jag gått till ett antal tillverkare i Sverige och sagt att nu har jag den här molekylen, kan ni göra den i GMP? Så tar de ner någon process från sin hylla, lite bokstavligt talat, och så kör de den och så 3 månader sen eller 6 månader senare så har jag en sån. Det här tar 2 år och vi jobbar med levande virus och det finns ingen i Sverige som kan göra det. Nej. Vi var tvungna att gå utomlands. Vi hamnade så katapult då. Så att en stor del av de här pengarna kommer att gå till att få fram så småningom en GMP-produkt så vi kan gå in i människa. Det är det som är huvudmålet med projektet. Sen så vill jag återigen lyfta upp aspekterna med affärsutveckling. Vi vill alltså ha fler saker än bara epilepsi. Är det så att man ser där en rejäl kassa då eventuellt kommer att kunna finansiera till och med förvärv av projekt, eller ska man våga spekulera i det? Modellen för hur vi ska göra, det kan vi kanske komma tillbaka till, men jag personligen tror jag kanske att det bästa är att de projekten i så fall blir delägare i Comgene, att man betalar med aktier. Jag kan tänka mig att det är väl en vettig modell, va? Om du har en akademisk grupp som är väldigt intresserad av forskning och som kanske inte själva tycker att kommersialisering och läkemedelsutveckling är deras grej, då hoppas vi att vi kan bli ett hem för den produkten och så får de bli delägare i Comgene helt enkelt. Jättespännande. Ja. Är det några specifika, man säger, indikationsområden då som ni har tittat mer på än andra i det fallet? Vi tittar brett nu. I Sverige finns det inte så många genterapiprojekt generellt, så att vi tittar väldigt brett och initierar diskussioner med många akademiska grupper. Så att, vi fokuserar inte specifikt på CNS-området som faktiskt är ett ganska komplicerat område, utan vi tittar på mycket. Har vi någon fråga från publiken? Det har vi. Du hade en slide på jämförande kostnader. Var det livslång läkemedelsbehandling som låg i de siffrorna jämfört med Comgenes? Det var inte jämförs. Kan du ta fram den sliden? Ska vi se, då kör vi bakåt, va? Precis. Var det den sliden du tog bak? Nu har de inte den uppe på skärmen. Det är inte den. Det var ganska saftiga belopp. Ja, alltså, nej, då är det så här, Rutger, att vad vi sa på den sliden är att om vi har 5000 patienter om året och vi tar en prislapp, det var den du tänkte på kanske. Alltså, och tittar man på dagens kostnader eller prislappar för genterapiprojekt så ligger de jättehögt. Den första produkten i EU tror jag kostade bortåt en miljon euro för en behandling. Vi har sagt att vi ska inte ta så mycket utan vi kanske kommer att ligga någonstans runt 400 000 euro / dollar. Vilket kan låta otroligt mycket, 4 miljoner kronor. Men tänk på att effekten sitter i 10-15 år. Om ni tar orphan drug till exempel idag, så kallade särläkemedel, så kostar de ofta miljonbelopp per år. Och då dessutom slipper patienten hålla på kontakta och vara på sjukhus och sådär, utan man får en behandling och sen förhoppningsvis blir man hjälpt en mycket lång period. Va? Det är ju inte hugget i sten. Alltså jag visar den sliden bara för att egentligen få fram en poäng att vi har en stor diagnos vi jobbar med, även med en ganska begränsad grupp av den patientpopulationen så kan vi nå väldigt höga tal. Va? Jag tror att det var poängen. Då tackar vi så jättemycket för det.